likheter, alltså när man har ett lika med tecken med tillsammans med ett uttryck så här. Det kallas också för ekvation, som vi var inne på i förra filmen. Och nu ska vi titta på hur man kan lösa sådana här ekvationer, alltså hur man kan ta reda på vad den här bokstaven, som i det här fallet är x, vad som ska stå där istället. Nu har jag tagit några ganska lätta exempel så att alla ska kunna hänga med. Och då, om vi tittar på den här, så får vi tänka så här. Någonting här plus 5 ska bli 8. Så får man försöka lista ut vad det är. Och då ser vi att det måste vara 3. Eftersom 3 plus 5 är lika med 8. Och då när vi löser ekvationen så skriver vi alltid det så här. Under, med lika med tecknet under. Och ibland behöver man lösa ekvationer i flera steg. Det kommer ni komma in på lite senare här med lite svåra ekvationer. Då kan man behöva skriva flera steg så här. Och för att ha bra ordning på sin ekvation, på lösningen, så skriver man den alltid under steg för steg. Där lika med tecknet alltid hamnar under. Nästa. 12 minus x är lika med 8. 12 minus någonting ska alltså bli lika med 8. Och vad är det då? Jo, då måste det vara 4. Som 12 minus 4 är lika med 8. Och då skriver vi det under x är lika med 4. Och då har vi löst ekvationen. Då vet vi vad x var. Då tar vi nästa. X delat med 2 är lika med 7. Och då ska vi alltså lista ut vilket tal som man ska dela med 2 för att få svaret 7. Och det måste ju vara 14, eftersom 14 delat med 2 är lika med 7. Alltså x är lika med 14. Och så tar vi ett sista exempel. 6 gånger x är lika med 30. Alltså 6 gånger någonting ska bli 30. Och då är talet som vi ska multiplicera 6 med, det är ju 5. För 6 gånger 5 är 30. Alltså måste x vara lika med 5.